Hallå då, idag tänkte jag visa hur man importerar en Node.js-modul och hur man använder sig av Filesystem-modulen. Men först så tänkte jag visa er nya bästa vän när det handlar om Node.js-programmering och det inbyggda API:et. Denna sidan hittar ni på nodejs.org/api. Det kommer att vara jätteanvänd både i labbet och när ni ska koda upp Node.js-server. Men vi hoppar in och kodar lite istället. När man importerar moduler så skriver man import vad man vill kalla modulen och varifrån man vill importera den. I och med att vi ska importera filesystem-modulen så skriver vi fs och from fs. Nu har vi tillgång till alla funktioner som finns i API:et under filesystem och som ni ser så är det en hel del. Den vi ska använda nu är att vi vill läsa in en fil. Jag har en liten fil här som är little.txt. Jag tänkte att jag skulle börja visa hur man läser in den synkront. Så vi ska ha var text, variabeln där vi vill placera vår text till slutet. Och sen skriver vi fs.readfilesync. Till den så ger vi filnamnet. Och sen när vi är klara så skriver vi texten helt enkelt genom bara att skriva console.log-text. När vi kör detta med Bobble Node, vi behöver Bobble Node för importdelen längst upp, så ser vi att vi får ut en buffert och sen får vi ut åldern. Innan vi har inte berättat än så länge för filläsaren hur vi vill ha ut texten. Och vi vill ju ha ut det med en teckenkodning, så vi skriver ut F8. Och då ser det mycket bättre ut när vi väl har kört det. Ja, vi ser att vi får ut åldern på slutet även här. Ett annat sätt att läsa filer, det är att läsa dem asynkront. De flesta av filsystems funktioner har både en synkversion och en asynkversion. Och när vi skriver den asynkfunktionen så tar vi helt enkelt bara bort synk. Nu har jag skrivit ett error-funktionsuttryck. Vi får två parametrar, en error, och vi får själva datat som vi har läst in. Och sen har vi vår callback-funktion och där vill vi ju helt enkelt bara skriva texten. Och vi tar bort semikolonen. Nu när vi kör filen så ser vi att vi får ut åldern först och sen får vi ut texten. Det vill säga vi läser filen men vi fortsätter exekvera. Det är detta som är asynkron och sen när vi har läst filen så skriver vi ut den. Så vi ser alltså att vi går från att ha åldern längst ner till att ha åldern längst upp. Lycka till!